5, 4, 3, 2, 1, kör! Du är lite vänster, hör jag. Nu går du rakt här. Okej. Okay. Så du vet. Ja. Och så har vi höger här framme då. Här går nog till vänster, va? Ja. Och så vänster. Vad fan finns det? Och så vänster där framme. Och så går du höger här. Ja. Här går du höger till vinkelhöger. Vinkelhöger, kom här. Och så går du höger och så har vi H0 vänster. H0 vänster. Fan också. Nej, kom igen. Här ska vi upp nästa gång. Ja, just det, så blir det. Här går du vänster upp. Ja, det känner jag igen där nu. Och så går du höger här bakom. Så går du höger där nere. Och så vänster. Och så går du höger här bakom och så är vi framför något mål. Ja!